Hej hejsan! Idag vi ska prata svenska och det är Jonna Finell och Liselott här och vi ska Svara på frågor. Frågor. Hej och välkomna till vår Q&A-video. Vi har hållit online-lektioner nu då på hösten där vi pratar lite om sociala medier, nätet, samtycke, sexualbrott. Och på lektionerna så fick eleverna möjlighet att ställa frågor, men vi har nu inte svarat på dem allihopa, så nu svarar vi på en del av det som vi inte hann. Första frågan är att får man ladda ner appar om föräldrarna ger lov till det? Ja, det är okej om man diskuterar det med föräldrarna och om föräldrarna förstår att hurdana appar det handlar om. Och sen om man har gemensamma spelregler där. Ja, alltså till exempel typ Roblox, YouTube, WhatsApp så är sådana som har åldersgränser men man får ladda ner dem med tillstånd. Men sen finns det också andra appar, typ TikTok eller Jodel. Så de är sådana att man får inte ens ladda ner dem även om föräldrar skulle ge tillstånd. Utan man måste följa åldersgränserna. Sen har någon frågat, ser poliser allt vad vi skickar till varandra? Typ om man spelar då eller på Snapchat kanske? Nej, inte på det viset att när jag skickar meddelande till Jonna så skulle någon annan polis kunna se det eller om ni skickar mellan varandra. Men ifall det händer brott och vi tar er telefon i beslag så då kan vi se allt som finns på telefonen och oftast också allt som är raderat därifrån. Kom ihåg att ni är själva ansvariga för det ni gör där på telefonen eller det ni kommenterar, så det syns sen om det blir förundersökning. Men Jonna, behöver man alltid vara kompisar med varandra? Nej, man behöver inte vara kompis med alla, men man är ju olika. Av den orsaken så kommer man inte överens med alla. Men det skulle vara superviktigt att ändå i skolan så är det viktigt att vara en bra klasskompis, en bra skolkompis. Att man hälsar på varandra, att man är snäll mot varandra, tar med andra i leken. För att alla har rätt till en trygg skolgång och en kul skolgång. Men sen typ på fritiden så inte måste du umgås med alla om inte du vill. Nej, man kan vara neutral mot sådana människor som man inte så mycket gillar. Men det betyder inte att man får vara elak. Vad kan hända eller vad är konsekvenserna av våld i skolan? Våld är ju alltid ett brott, oavsett vad det händer. Så skolorna har egna åtgärder som de gör, men oftast så gör de också en brottsanmälan till polisen för att våld är inte okej. Och när det här kommer sen till polisens kännedom så är det frågan om minderåriga, så informerar vi ju alltid föräldrarna och så görs det en barnskyddsanmälan. Men så blir det också då förundersökning. Är man under 15 år så kommer man ändå på samtal med föräldern troligen. Men är man över 15 år så då är man ju straffrättsligt ansvarig, vilket betyder att det blir förundersökning, förhör och sen i något skede troligen rättegång. Sen har någon frågat att vad ska man göra om en polisbil eller ambulans kommer körande med sirener på? Ja, ifall det är ett rött ljus i polisbilen så då ska du stanna. Men om det är bara blå ljus och sirener så vare sig du kör mopo eller bil eller mönkare, vad som helst, så bromsa inte utan laga på antingen blinkers eller de här varningsblinkers och sen tar du lite till sidan på vägen och kör där istället, så mycket till sidan som du kan. Men med de där blinkers så visar du att du har märkt den där bilen bakom dig och då vet vi också att det är okej att köra förbi er. Ja. Och om ni går eller cyklar så gå absolut inte över vägen utan hålls där på trottoaren, eller om ni cyklar på en cykelväg eller bilvägen så ta till sidan. Få inte på något vis liksom över eller framför bilen, för det kan vara jättefarligt. Gör inte något överraskande moves. Exakt. Jonna, vad ska jag göra om någon har filmat mig utan lov? I den där situationen så kan man ju alltid säga att nej, att jag vill inte att du filmar mig. Men har den ändå filmat så kan man fråga att kan du ta bort den där videon, att jag vill inte att du ska ha en sån video. Gör de det ändå inte så då är det bra läge att berätta för någon vuxen, och hjälper inte så ta kontakt med polisen. Att ingen får ju ha en video av dig utan ditt tillstånd, och speciellt om det är någon känslig video eller privat video, att man kanske är lättklädd eller något liknande, så det är bara att göra brottsanmälan i så fall. Ja, och sen finns ju den här Take It Down nedsidan som man kan använda om man till exempel misstänker att ens nakenbilder har delats på nätet. Som vanligt så kommer det mycket moppofrågor. Så hur hårt får moppon gå?
45 kilometer i timmen. Och får man trimma mopon om man sen ändå kör bara helt lagliga hastigheter? Nope. Varför Den inte? måste vara i ursprungligt skick med ursprungliga delarna på den. Den Exakt. får inte ändras på något vis. Nej. Det är också en säkerhetsfråga. Att för dig och för de som du har med dig fast på mopon om du kör någon annan eller sen de som då annars använder trafiken. Sen om man trimmar mopon så är det inte längre en mopo. Nej. Så du kanske inte ens har körkort numera till det fordonet som det sen blir. Nej, och sen borde man ha annorlunda försäkringar och betala annorlunda skatt och så vidare. Ja. Det kan bli ganska dyrt om man trimmar mopon. Verkligen. Sen har någon frågat att använder vi sociala medier? Ja, jag har nog en hel del sociala medier, men inte alla. Man behöver inte ha alla. Nej. Och jag fungerar ju som sommarpolis, så där är jag nog på Instagram och TikTok och jag har också helt civila användare. Men någonting viktigt som vi också tog upp på lektionerna är ju det att fast man ser mycket dåliga saker där, att man inte låter sig komma in i den där bubblan, att man tror att det är normalt bara för att man ser det jätteofta. Till exempel om det kommer våldsamma videor emot på TikTok, så ju längre du kollar på de här videorna så desto mer sådana videor kommer att komma, vilket kan ge den där bilden av att det här är normalt när det inte är det. Så man måste vara jättekritisk till det man ser. Allt är inte äkta och allt är inte okej. Vad ska man göra om man känner sig osäker ute på kvällen till exempel? Ett bra tips är ju kanske att berätta för någon var du rör dig och när du kommer att röra dig ute på kvällen. Jag minns att jag hade själv delad plats med min pappa så att han visste hela tiden var jag rörde mig, helt liksom av säkerhetsskäl. Och det gav nog åtminstone till mig en tryggare känsla att någon vet var jag är, så att händer det någonting så kan alltid någon komma och hämta. Och bra är det ju om ni har telefon, så ha alltid akku i telefonen. Att om det händer någonting så kan ni ringa sen efter hjälp eller ring till en kompis. Ja, och sen kan man ladda ner 112-appen och via den appen så ser nödcentralen var du är ifall du ringer nödcentralen. Och sen är det jätteviktigt att man inte ljuger åt föräldrarna om var man är. Så när man far till någon kaveri så berättar man vilken kaveri man far till och vad är planen. För att på så vis så blir det sen inte heller något missförstånd om det händer någonting. Ja. Lisa, hur mycket poliser finns det i Finland? Lite på 7000. Och hur mycket brottsanmälningar kommer på ett år? Lite på 500 000. Ja. Så en hel del om man delar det per polis. Det är ganska mycket. Ja. Och det här är alltså statistiken från förra året, alltså 2024. Och det var någon som frågade att när kan man behöva en polis? I ganska många situationer. Men till exempel om det är något akut våld eller hot mot någon person eller egendom. Och de här hoten kan vara helt via sociala medier eller sen helt liksom i verkligheten. Sen ett bra exempel också på hemmafester, så lätt kan sådana spåra ur. Det kan vara mycket folk på plats, det kan vara personer som är förberusade eller kanske till och med våldsamma. Det ser ut som att det eskalerar, så då är det jättebra läge att ringa polisen. Men när man ringer 112 så du behöver inte veta vem som kommer på plats, utan det är sen den där nödcentralsoperatören som bestämmer att vilken enhet är nu liksom mest lämplig för den här situationen. Så det behöver inte du fundera på. Ja, viktigast är att man ringer hjälp. Exakt. Varför finns det dumma människor? Ja, och ingen föds ju dum eller elak egentligen. Utan det kan vara till exempel att man mår jättedåligt själv och sen tar man ut det på andra människor. Eller sen kanske man har lärt sig från någon människa eller omgivning elaka saker eller dumma saker. Så är det bara. Ja. Vissa kanske gör dumma saker, men att som sagt ingen föds dum. Nej, och alla är vi ju olika, men viktigt att komma ihåg det att fast någon annan beter sig dumt eller dåligt så du behöver inte själv göra det. Håll du fokus på ditt, så får de andra sen sköta sitt. Ja. Vad ska man göra om man ser något skrämmande på nätet? Ja, när man ska sluta se på det åtminstone. Och sen på vissa som till exempel TikTok eller Instagram så kan man trycka att man vill inte se det här eller gömma någon användare till exempel. Så det lönar sig att använda för att algoritmer de lyssnar på det vad man själv ser på där. Att om man ser jättelänge på så här skrämmande videon så sen börjar den visa ännu mer av samma slags material. Ja. Och sen så är det jätteviktigt att man berättar åt någon
att man har sett sånt här och att hurdana känslor det har väckt. Att ofta är det så att känslor blir större och mer skrämmande ju längre man håller dem åt sig själv. Och sen när man har berättat dem utåt någon så sen lättar det. Ja, och det kan vara helt med kompisen bara att diskutera. Att inte måste man alltid berätta till föräldrar om det skulle vara så. Men att prata om det så det hjälper dig bearbeta det du har sett. Ja. Sen var det någon som hade frågat att får man röra en annan person till exempel vid en olycka? Har det hänt en olycka så är det din skyldighet att hjälpa. Det allra första du ska göra är att ringa 112. För att nödcentralsoperatören kommer att ge exakta instruktioner till dig att vad du ska göra. Att det är ju helt okej och det ska du också göra, typ att kolla pulsen, att leva någon. Att det är superviktigt ifall man ska börja återuppleva eller sånt här. Men följ instruktionerna så är det mycket lättare sen att veta hur man ska agera. Och sen vissa personer är sådana att man kanske inte vill närma sig, så också till exempel att som någon är för berusad, så också då räcker det att du bara ringer 112 och säger att en sån här situation är, för att då sen så kan folk som faktiskt kan hjälpa, så de kommer dit till platsen. Sen är det någon som undrar att vad händer om ett barn slår en vuxen? Det är lite sådär knepigare kanske. Men barn kan också göra sig skyldig mot brott. Barn får heller inte slå föräldrar eller vuxna människor, annars överlag lärare eller någon annan. Visst, det kan bli brottsanmälan på det. Och ibland blir det också. Och sen utreder vi att vad som har hänt. Och ja, ofta är det viktigaste det att familjen får hjälp ifall det är våld i familjen. Ja, exakt. Det är ju aldrig okej att slå någon annan eller använda våld mot någon annan, så då är det viktigt att man funderar över att varför har det här hänt, vad beror det på, för att sen kunna reda ut situationen så att det sen inte händer igen. Ja. Förhoppningsvis händer det inte alls. Det var någon som undrade att hur lång tid vi har på oss att ta oss till någon plats där det har hänt någonting. Inte finns det någon bestämd tid att det här har du på dig, men att vi försöker komma dit så snabbt som det bara går om det liksom är något brådskande som har hänt. Men de här avstånden kan ju vara jättelånga. Finland är ett stort land, så ibland tar det lite längre än andra gånger. Det beror på vad den där patrullen har varit när de får uppdraget. Ja, men det viktigaste är att man ringer så snabbt som möjligt 112, att man inte låter någon situation eskalera överhuvudtaget. Så då är vi möjligast snabbt på plats. Ja, en bra huvudregel är ju det att om du någon gång funderar att borde jag ringa 112, så då borde du redan ha ringt. Att då borde hjälpen redan vara på väg. Är det roligt att vara polis? Ja, jag har nog inte ångrat en enda dag. Jag tycker också det är jättekiva. Man får göra så mycket olika saker. Så. Och sen har man superkollegor också. Verkligen. Och varför vill vi bli poliser? Jag ursprungligen fick idén när jag såg på Polisit TV-serien och så körde de efter någon bil som körde undan dem. Och så var jag så att vitsi, det där är coolt, att det där vill jag göra. Men att nu för tiden är kanske orsakerna lite annorlunda ändå. Det är inte så jättecoolt att köra hårt. Nej, man får ju en bredare insikt på polisyrket när man jobbar här. Ja. Men jag bestämde någon gång i högstadiet att det här är någonting jag skulle vilja göra. Att det intresserar mig, det känns som ett yrke som skulle kunna passa mig. Att jag vill ha omväxling och kunna göra olika saker och sådär så. Sen sökte jag. Nu är vi här. Rekommenderar varmt. Ja, det är ett bra yrke. Tusen tack för att ni har kollat på vår Q&A och var snälla mot varandra i skolorna. Det är viktigt. Hej då!